från Djurås. Jag går bygg- och anläggningsprogrammet här på Lugnet gymnasiet med inriktning husbygg. Hej, jag heter Theodor Löfvenhage. Jag går naturvetenskapliga programmet inriktning natur och jag kommer från Stockholm. Jag valde då att gå 9 tyngd lyftning för att jag tyckte det var en bra möjlighet att kombinera både träning med studier och man får mer tid på fritiden då efter skolan att kunna träna ännu mer eller för andra aktiviteter. Jag flyttade hit från Stockholm mest för att kunna fokusera på träningen medan jag pluggade i naturvetenskapliga programmet. Träningen börjar med att vi kommer dit 8 på morgonen. 5 minuter efter det brukar Olavi komma in med lite frukost till oss. När det kommer till näring och sådant har vi en teorilektion i veckan där vi oftast tar fokus på just näringen. Vad vi kan äta för att få maximal prestanda inom tyngdlyftning och maximal hälsa. Alla lyftare har ett individuellt schema där vi både tränar på våra svagheter och styrkor. Våra träningsprogram är utformade utav just det. Våra styrkor och svagheter, vad vi behöver arbeta på och vad vi redan har. Olavi Bronfjord, vår lärare, kollar på våra lyft varje träningspass och ser att de är i toppform. Om man ser något han vill förbättra eller något han inte gillar, ser han till oss om det och ser till att vi fixar det där på plats. Han ändrar även aktivt träningspassen utifrån dagliga situationen. Som om vi har ont någonstans ändrar han så att vi tar en annan övning eller ändrar tekniken tillfälligt. Och skulle vi göra oss illa så har vi en fysioterapeut här på skolan som vi kan gå till och få hjälp. Här på 9 tyngdlyftning har vi en väldigt bra gemenskap. Vi både utvecklas i träningen och även som personer. 9 tyngdlyftning Falun är enda 9-programmet i hela Sverige.